Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Välkomna till Kamratkoden. Vi lägger nu landslagsuppehållet åt sidan och blickar mot Allsvenskan. Det är ju de kommande två veckorna. Allt ska avgöras. Vi har ju tre spännande omgångar kvar. Nu på söndag är det ju Öster hemma till att börja med. Välkommen Micke Stare. Stort tack. Landslagsuppehåll, ni har jobbat på här uppe. Hur har tiden varit? Ja, första veckan några efter Djurgårdsmatchen och förlusten så handlar det om att försöka borsta bort den besvikelsen så mycket som möjligt och mobilisera en kraft. Vi var lediga lördag och söndag. Jag tycker att den veckan blev allt bättre hela vägen. Sen hade vi då det lilla breaket. Sen så tycker jag att den här veckan har vi tränat på ett väldigt bra sätt. Energifyllt, oerhört målmedvetna spelare. Det känns skarpt och bra faktiskt. Så att, jag är helt övertygad om att vi kommer avsluta serien på ett bra sätt. Låter härligt. Jag tänker läget i truppen. Det är ju lite skador här och var. Vad kan du säga? Ja, Joel Allansson är väldigt glädjande. Har ju varit ur träning i lång period och ny höftoperation. Och nu så är han inne och tränar med laget, om inte varje dag, som mer eller mindre i alla fall. Och när han tränar så gör han det fullt i spel och sådana bitar. Och ser väldigt pigg och bra ut. Det känns jättekul att han är tillbaka. Ludde stegrar sin rehab, inte inne i det kollektiva ännu, men det ser bra ut. Vi har Kjetil som har haft problem med sitt baklår och allt närmare kollektiv träning. Vi har Daniel Sobelense som är ur bruk för tillfället, kör bara rehab. Och sen då har vi då Tobias Hussein då, som åkte på någon form av muskelskada igår, baksida lår i matchen mot Tyskland. Återstår så hur allvarligt det är, och det är röntgen här nu då under de närmaste dagarna för att klargöra exakt hur allvarlig skadan är. Bara kort, Tobias insats i landskampen? Ja, såg skarp ut tycker jag. Bra arbetsinsats och sånt och kliniska avslut. Så att, självklart fantastiskt kul för honom och även för IFK som har en så duktig spelare. Mm, härligt. Nu är det som sagt tre matcher kvar. Det är 9 poäng att spela om. Malmö 4 poäng före. Hur går dina tankar om slutspurten? Nej, det är klart att vi är med där uppe. Och det är 9 poäng att spela som du säger. Och det är ju så att oavsett om man ligger där nere i en serie eller ligger där uppe så måste man fortfarande vinna sina matcher för att antingen behålla sin position eller sikta uppåt. Annars så är det inte den att man är en väldigt stor sannolikhet att man hamnar neråt. Så att det handlar om att vi ska vinna våra 3 matcher, och vi har ju pratat väldigt mycket om att minst vinna 18 stycken segrar, och vi har 15 nu, så att vinner vi 3 matcher då har vi vunnit 18 segrar, och då ökar ju sannolikheten kraftigt att vi skulle kunna vara med om och i de absolut övre skiktet i Allsvenskan och förhoppningsvis då 1 eller 2. Så att Malmö har ligger i pole position, att de har guldläget, det man ska erkänna att alla vet. Så att, men vi är väldigt fokuserade på att avsluta serien på ett bra sätt och hela vägen in i mål här nu och vinna de här 3 matcher som är kvar. Jag vet, man spekulerar lite att vi spelar ju före Malmö, jag tror de 2 kommande omgångarna. Skulle vi vinna så sätter man ju press på Malmö. Hur går dina tankar där? Nej, men det är klart att det är bättre än tvärtom. Nu är det ett läge där om vi ska ha chans att vinna så måste vi vinna de här matcherna. Och det är klart att det sätter ett visst tryck på motståndarna. Vet om att man går in inför en match och ska slå en motståndare, eller man vet om att man bara har en poängs marginal. Så att nu har vi en väldigt tuff utmaning i sig att vinna våran match, och det är det som är det centrala. Men det är klart att vi önskar att vi vinner den och får sätta ytterligare tryck på Malmö FF. Ja, vi tar och lyssnar till några röster gällande matchen på söndag mot Öster och även lite grann uppehållet som har varit. Ja, Darian, nu ställs vi mot ditt gamla lag här på söndag. Naturligtvis lite speciella känslor för dig. Ja, faktiskt. Ett härligt gäng är det faktiskt. Och har bara goda ord att säga om dem. Lite synd att de ligger där de ligger dock, men jag hoppas de är kvar. Några speciella spelare just nu som du tycker vi ska se upp med här på söndag? Vlado. Duktig. Bra vänsterfot. Farlig spelare faktiskt. Han är farlig, han är duktig tycker jag.
Sen har de Pablo gjort jävligt mycket mål nu ju. Mm. Så han ska vi märka oss för, tycker jag. Pontus Fonrud, ny träning genomförd, haft ett litet landslagsuppehåll. Hur mår du i kroppen just nu? Jag mår bra. Fick en tuff 90 minuter assist, men som du säger så har vi hunnit återhämta oss och vilat kropparna och börjat träna igen. Så att, känns som de flesta i laget är fit for fight, och jag också. Tre matcher kvar nu, 9 poäng att spela om, 4 bakom Malmö. Hur går tankarna? Tankarna går att det var synd att vi inte fick ett oavgjort resultat från matchen i Stockholm mot Djurgården. Jo, nu släppa in det, för det känns som 3 poäng hade varit betydligt bättre än 4. Men vi kommer att gå för 9 poäng helt klart med början på Öster, och försöka kanske fokusera lite mer på vårt eget nu och glömma lite Malmö och vad som händer där, eftersom det har varit ganska mycket fokus på den här guldduellen de 2 sista matcherna. Det har ju inte gynnat oss. Ja, Micke, Öster söndag. Jag tror vi har 1-1 inbördes möte. Seger i cupen, förlust i allsvenskan. Vad är det för typ av motstånd vi ställs mot här nu? Ja, det är ett lag som behöver också poäng och vinst utifrån deras perspektiv. Och det är klart att det är ett lag som jag tycker att de har kvalitet i sitt lag. Har vi inte riktigt funnit den där riktiga stabiliteten under säsongen. Det är klart att tro att vi kommer att möta ett lag som kommer att vara vråloffensiva, det är svårt. Och även fast de behöver seger så är det svårt att se det. De kommer säkert jobba med stor kompakthet och hoppas att vi ska gå i fälla, bli långsamma och därför ställa om på oss. Så att, men att vi har, jag tror också ett lag som har en hel del erfarenhet och skicklighet, så att det gäller att vi gör vårt, vi är pålästa. Jag vet vad motståndarna har för starka och svaga sidor, men det viktigaste är att vi får tillbaka och vårt sätt att spela och våra spelare presterar väl. Just när man möter, vi har pratat om det tidigare, lågt försvarsspel och så vidare, vad är nyckeln då för att lösa, dyrka upp dem? Ja, det är ju bolltempot, självklart att flytta bollen snabbt så de inte kommer in i press och kunna få tid därifrån. Så att det är väl självklart, det är springande på grund av fart på bollen och mycket spelvändningar och också hot i djupled, så vi inte bara spelar boll i sidor. Och jag tycker så här långt in på säsongen så tycker jag att vi har hanterat det på ett väldigt bra sätt, och har ju haft en väldigt bra säsong på hemmabana, och låt oss fortsätta med det. Och vi har bra facit hemma och vi har 2 matcher kvar, så att 2 av 3 matcher allsvenskan är kvar på hemmaplan, så det är klart att vi ska utnyttja den kraften som också publiken har varit med och bidragit till. Mm, härligt. Stort tack, Micke. Stort tack. Då lämnar vi Kamratgården och blickar alltså mot söndag. Det är avspark 15.00. Vi gästas av Öster.